På vilket sätt kan vindkraft påverka livet i haven? Ja, de stora effekterna som man nu ser på de vindkraftsparker som har byggts är ju under anläggningsfasen där pålningsljud kan skrämma bort fisk, säl och tumlare. Och sen också i vissa anläggningar när man grumlar upp vattnet och gräver vid gravitationsfundament. Det är kanske de två stora påverkanseffekterna som sker direkt. Kan man göra någonting för att minska eller mildra de här effekterna? Ja, när det gäller ljud i vattenmiljön så är det ju väldigt viktigt att ta rätt på att man inte gör de här pålningarna under den tiden när fisk till exempel leker eller förökar sig. Och det andra som man kan göra just för ljud är ju att skrämma bort dem innan så att man långsamt ökar ljudnivån under pålningen och skrämmer bort dem. Det finns också anläggningar nu när man kan anlägga en bubbelridå runt omkring själva fundamentet och på det viset hålla dem borta från de här skadliga ljudnivåerna som i värsta fall kan döda en fisk om de kommer för nära. Syntesrapporten Vindkraftens effekter på marint liv har analyserat svensk och internationell forskning. I de vatten som omger Sverige, Västerhavet, Egentliga Östersjön och Bottenviken skiljer sig effekterna åt. Västkusten har ju ett väldigt stort och artrikt, det är vårt artrikaste miljö. Och där finns det då, till exempel när man anlägger ett gravitationsfundament så får man en reveffekt kallar man det för runt omkring själva fundamentet. Det, som då kanske gynnar krabbor och humrar som kan hitta små kryphål inne i fundamentet. Om vi går till Östersjön så har vi inte krabbor och humrar, det är för låg salthalt i egentliga Östersjön. Och där ser vi kanske då inte riktigt så positiv effekt av de här fundamentdelen. Och kommer vi upp i Bottenviken, ja då har vi väldigt lite växter och djur så att anläggningarna där kanske inte attraherar, vilket man också har sett, att runt själva vindkraftsfundamentet man får en attraktion av småfisk som samlas där. Så att det sker väldigt olika effekter i olika havsområden. Hur påverkas djurliv och växtliv av sediment som sprids när man gör fundament? Ja, om fundamenten anläggs ju på lite olika typer av bottnar. Och ofta är det, eftersom det är vindkraftsetablering till havs, så är det då på vågexponerade eller väldigt kraftigt vågpåverkade miljöer. Och då är sedimentet relativt sett grovt och sedimenterar fort. Men skulle man hamna på en botten med väldigt kalkhaltig lera, då kan man få en spridning av små partiklar som stannar kvar i vattnet längre och som då kan ge problem. Det finns också sedimentspridning kring kabeldragningen. Man måste ju dra kablar från fundamenten in till fastlandet för att få in elen. Så det är relativt kortvariga effekter som om de sker i områden när man har igen då fiskförökning, små larver i vattnet, så är just fiskyngel och små larver känsliga för de här grumliga partiklarna och kan få svårt att andas och få det syre de behöver. Kortvariga, relativt sett kortvariga effekter. Kumulativa effekter, om man anlägger stora parker bredvid varann. Vad säger ni om det i syntesrapporten? Ja, det är faktiskt en av våra kunskapsluckor idag. Den största parken som vi har i Sverige är Lillgrundet med 48 vindkraftsverk. En liten park egentligen. Med tanke på de stora parker som planeras nu. Och relativt sett kort tid också som vi har följt de här förändringarna. Man börjar se några parker i England och engelska kusten att fåglar som har skrämts bort börjar komma tillbaks. Säl som skräms bort kommer tillbaks. Men den här storskaliga utbyggnaden har vi ingen kunskap om. En tanke som finns är att om man bygger vindkraftsparker ut med hela Europas kust så skulle de kunna fungera som någon slags, man kallar det för stepping stones. Att först kommer en invandrande art och sätter sig på det ena fundamentet och sen har den nära till nästa fundament. Hårdbottens levande arter som så att säga kan vandra in då i Östersjön och som kanske skulle kunna ställa till något problem. Men ännu så länge har man inte hittat mer än en liten fjädermygga som har gjort den här lilla vandringen på turbiner.